liten flicka på scen. Pernilla Wahlgren har huvudrollen i Trollkaren från Oz. Trollkaren från Oz är en familjeföreställning som till stor del bygger på roliga dräkter, teaterglada barnstatister och så Pernilla Wahlgren förstås. Hej, Dorothy. Vad fin du var. Ja, tyckte jag detsamma måste jag säga. Sminkar du dig själv? Ja, fantastiskt. För att du vill eller för att de kräver det av dig? Nej, för att jag vill. Jag gillar att göra det mesta själv. Det är inte så avancerat make heller att sminka sig till 12-åring. Ja, trots att Pernilla hunnit fylla 33 år så spelar hon alltså rollen som den lilla flickan Dorothy. Och hon tror sig veta varför. Kan det ha någonting att göra med att jag är så liten? Kanske. Det hade blivit lite svårare om jag hade varit 1,80. Hon har byxor, alltså hon har 12-årings byxor, jeans. Det vet jag nämligen, titta på hennes storlek. 12 år, står det. Men det räcker inte med att vara liten för att bli stor i musikalbranschen. Det krävs att man är allround för det första. Så att man kan både sjunga, dansa och spela teater. Och sen, jäklar anamma tror jag. Så mycket jäklar anamma är inte just den här uppsättningen. Men för att vara trebarnsmor är Pernilla väldigt bra för att spela 12-åring.